jag heter Elin Ek och jag ska få ha det här samtalet tillsammans med Lasse Majas upphovsmakare, nämligen Martin Widmark och Helena Willis. Och rubriken på vårt samtal, det är lättläst men inte lättlöst. Men jag skulle vilja börja någon helt annanstans. Det var nämligen så att jag satt på någon slags barnbokstillställning någon gång. Det kan ha varit en fest. Och då var det någon som var lite nyfiken på att göra någonting kring Lasse-Maja. Och var så här, men hur ska jag närma mig Martin och så där. Och då så var det någon annan som satt bredvid, som jag tror var kompis med, som sa så här, du måste också räkna in Helena. Och då blir jag lite nyfiken på hur ni jobbar som par. Är det så att du är liksom huvudförfattare och Helena kommer vid sidan om? Eller är ni liksom jämbördiga, eller hur funkar det? Alltså, man kan ju titta ut i världen och se hur liksom det funkar mellan författare och illustratörer. Och då är det ju väldigt, väldigt ofta så att den frågan på den festen då hade varit ganska naturlig. Gå till Martin och fråga om vi kan göra det här. För att där är det ju inte jämbördigt. Och jag tror att kanske de nordiska länderna är ett bra exempel som vi skulle liksom kommunicera lite mer. Hur man faktiskt samarbetar och hur man delar på inkomster och hur man gör så att båda två trivs sitt samarbete. Och sen är det ju inte så att jag sitter i ditt knä när vi liksom jobbar. Vi har ju olika ställen och... Vi delar ju inte vardag. Nej. Det gör vi inte. Och ni har inte samma, ni sitter på samma kontor och sådär. Nej, det har vi aldrig gjort. Nej. Och Martin har ju först nu skaffat sig ett kontor till att börja med. Så det är lite stort. Jag har alltid haft ett kontor som jag har gått till om dagarna. Det blir ju jättekonstigt om jag ska teckna bilderna först och Martin ska skriva sen. Så visst är det ju så att texten kommer ju först. Det finns ju gånger som jag önskar vissa karaktärer mer. Kan vi få se mer av prästen till exempel, som är en av våra favoriter? Kan vi göra någonting i sjukhuset? Jag är sugen på att teckna mer om sjukhuset. Sådana saker säger jag till dig lite då och då. Du hittar lite om vad du gärna skulle vilja jobba med för miljöer. Jag tänker också att Lasse-Maja har ju blivit så otroligt mycket själva formen. Alltså, skulle du rita en katt, Helena, så skulle man ju så här direkt tänka att det här är ju en katt i Valleby. Har rymt från Valleby. Ja, precis. Det här är ingen katt som Astrid Lindgren har skrivit om. Utan det är, Lasse-Maja är så mycket bilderna. Ja, det har ju blivit så. Så när jag har gjort andra uppdrag så då ser ju barnen på en gång att det är Lasse-Maja-tjejen som har tecknat här. Hur känns det? Ja, jag försöker teckna lite annorlunda och testa olika pennor och färger och former. Och så. Ja. Men på något sätt så syns mitt handlag. Ja. Kan det till och med bli ett ok? Ja, det kan det ju. Jag kan ju tycka att jag har målat in med ett hörn lite ibland. Så här, med... Bild. För jag försökte också tänka på andra författare och illustratörer som är så starkt förknippade. Och jag kunde nästan bara komma på Astrid Lindgren och Ilon Wikland till exempel. Det är svårt att hitta. Men frågan hur vi jobbar är ju liksom att jag skriver ibland utifrån ett samtal om att det vore kul med en miljö som den här till exempel. Men jag skriver ju en berättelse och sen så skickar jag ju den till Helena. Och sen så säger jag aldrig någonting till Helena, hur jag tycker att det ska se ut. För det tror jag kan vara ett trick också, att hålla varandra på gott humör. Och sen så är det så att någon gång har jag sagt att någon skulle se ut som Christer Glänning, den här bildkillen. och då grymtade jag lite och tyckte det blev övertramt. Svårt att liksom göra det bra. Jag gjorde det så gott jag kunde. Men jag tyckte det blev jättebra. Men det handlar ju om att jag ska inte säga vad jag ser i huvudet, för då kommer ju då kommer ju Helena börja rita så som hon tror att jag vill att det ska se ut. Och då tappar ju jag Helenas konstnärskap. Så att det är liksom, det är lite bakslukt att inte berätta för mycket. Utan att låta bilderna... Vi har ju fullt förtroende för varandras kompetenser. Liksom. Så att, och det gynnar ju kreativiteten, som du säger, och lusten och så. Hur mycket tror ni att bildspråket har för betydelse kring just det här med lättläst? Ganska mycket. I alla fall vissa, just tekniken med att, först skriver du i texten mycket, vi pratar om en telefonsladd som så här,
att man återupprepar, hur var det nu igen? Vad var det vi såg i det där gathörnet klockan 5 igår? Mm. Som man då har läst tidigare i berättelsen. Sen gör jag också den typen av bilder där man får se ett skeende i en karta, till exempel att de gick den här gatan och de stod där och då kunde de ha sett det här och det här i den stunden. Mm. Så att vi jobbar ju både, i både text och bild med återupprepandet. Mm. Och det gör ju såklart att det blir mer lättläst. Och den här personpresentationen i början av böckerna, att man kan bläddra tillbaka, vem var den där nu igen som hette sådär. Ja, just det. Också att vi har kartan, att man kan följa med i den. Och den är vi jättenoga med att förhålla oss till. Om man tittar på det är ju liksom 20 år sedan vi började i princip med Lasse Mälle, 18 är det väl i år, va? 2002 kom ju den första. Mm. Och då var det ju, alltså det var ju en idé från förlaget. Alltså vi har ju en stor glugg här i bokhyllan som handlar om deckare för barn. Mm. Så, kan du tänka dig att skriva det, Martin? Och sen så sa jag att jag ska försöka. Och sen började vi så det var ju väldigt mycket ett samarbete med förlaget att ta fram den här formen. Mm. För vad det egentligen, när man tittar på, eftersom det har gått så himla bra för Lasse, så kan man ju, blir man ju nyfiken på varför. Och det är ju alltså det är ju steget från bilderböcker till kapitelböcker. Mm. Det är ju däremellan man hittar Lasse-Maja. Och då har man då en massa ungar som är vana vid att ha blivit lästa för. Och då är det den vuxna som läser texten, medan barnet läser ju bilden. Mm. Så barnet är ju en väldigt, väldigt skicklig bildläsare när man kommer in i Lasse-Majas värld. Så därför så kan ju jag medvetet lägga väldigt, väldigt mycket information, utelämna information som jag vet att Helena kommer plocka upp och lägga i bilden. För barnen läser bilderna väldigt intensivt. Mm. Så. Och det där var ju någonting som vi tillsammans med vår redaktör Agneta Wallgren och med förläggarna och formgivarna resonerade kring, hur skulle det, liksom, det kunna bli lättläst om man då använder den här tekniken att man repeterar mycket. Man lägger mycket information i bilden. Det är det klassiska liksom, att en bild kan ersätta 200 ord. Så där, liksom, att du, och det är mycket enklare att beskriva ett rum med en bild än med en text. Så att säga. Då kan jag koncentrera mig på handlingen, dialogen. Och så det har varit väldigt medvetet. Ja. Så det var liksom en fråga redan från början, att det skulle vara en lättläst bok. Ja, och en bok som alla kan läsa. Är det ett vanligt grepp? Jag har inte hört om det förut. Att man liksom efterfrågar den typen av bok på det sättet från början. Jag kan tycka att det är jätteintressant. Mm. Och jag kan tycka att det faktiskt, nu kanske jag trampar på några ömma tår här, det vet jag inte. Men jag kan tycka att förlag är lite för blyga för att närma sig en författare. De har kanske lite, inte för hög respekt, men de tänker att det ska väl komma ur författarens huvud, en god idé. Medan människor som jobbar på förlag, redaktör och formgivare allihopa, de är ju väldigt kreativa i sig. Och de sitter ju vid fikabordet och säger, tänk om man hade en sån här bok och som handlar om det här liksom. Och vi författare, jag har ju inte träffat någon författare som skulle ta illa upp om man fick den frågan. Mm. Kan du tänka dig att skriva deckare för barn? Fick jag för 21, eller för 19 år sedan och började skriva. Mm. Jag menar, det kan väl komma en, kan du tänka dig att skriva vad är det nu, science fiction för pensionärer? Liksom. Det är ju ingen som tar illa upp om man får frågan. Men så jag tror att man ska vara lite mer modig från förlagets sida att rikta frågan. Alltså det har ju verkligen varit en solskenshistoria, får man ju säga. Jag har lagt en förmögenhet på att köpa alla Lasse-Maja böcker. Alla sexårskalas. Ja, det ska. Och att, tänkte jag också att den är ju faktiskt könsneutral på ett sätt. Mm. Hur har ni tänkt kring det? För den här har ju funkat oavsett om det är tjejkalas eller killkalas eller hängkalas. Och då menar jag på det sättet att det är många som handlar boken som vill veta, är det här en bok för killar eller för tjejer? Mm. Mm. Det har vi ju tänkt på jättemycket. Mm. Ja. Verkligen att de ska vara jämbördiga, ungefär lika smarta, lika modiga, lika kluriga. Var jätteneutralt klädda, tänker jag mycket på att de ska kunna ersätta varandra i nästan vilken situation som helst. Mm. Så det har vi pratat massor om och verkligen jobbat på att det ska bli så. Den enkla tekniken där är ju att man bara ersätter. Liksom, säger Lasse, ja, då ska jag kunna säga säger Maja. Mm. Gör Lasse, då ska jag kunna säga gör Maja.
Lasse klättrar upp för en stege, Maja klättrar upp för en stege, Lasse ramlar ut för berget, Maja ramlar ut för, alltså bara hela tiden kontrollera sig själv genom att se om jag kan ersätta dem. Och kan jag inte det, då är det någonting som är fel. Jag hävdar att det inte finns några skillnader mellan killar och tjejer. Innan puberteten så finns det absolut inga skillnader. Och frågar man, jag kan inte säga så kategoriskt, men jag som mellanstadielärare har då inte upptäckt några skillnader. Ska vi gå in lite på det här med, då, med skrivtekniken kring det här med lättläst men inte lättlöst. Hur går det till när du skriver? Ja, då blir det ju fråga till mig hur det går till när jag skriver. Och då är det ju så att jag tror att man har, om man tittar på boken, att den har två stycken stora delar, så är det dels språket, på vilket språk den är skriven, och sen så är det innehållet som språket då ska skildra, vad som händer i berättelsen. Om jag skjuter över huvudet på ungarna där, så förstår de inte, och då är det ju meningslöst. Så det gäller att hitta nivån som också är språkutvecklande. Så att man liksom tänker, okej, hur tänker en 7-10-åring? Vad har de för vokabulär och vad behöver de för hjälp när man... Prästen går in och byter om i sakristian. Då har man redan talat om vad sakristian är. Det är ett rum i kyrkan där prästen byter om. Så då kan man bara lägga in det som en tanke på att de vet nog inte vad sakristian är. Och då har man språket på en medveten nivå. Och sen så låter man intrigen ligga mycket, mycket högre. Och så om inte språket lägger krokben för läsupplevelsen, så kan man lägga intrigen jättehögt, jättekomplicerade förlopp, massor med ledtrådar, massor med vilseledande detaljer och så vidare. Men språket får aldrig vara ett hinder för det. Om man då tänker sig att man sänker innehållet så att det ligger på samma nivå som språket, då kommer garanterat alla barn att säga att det är för barnsligt för mig. Så att det tricket som vi jobbar med hela tiden är att uttrycket, bilderna, språket ska liksom vara adekvat för den åldern. Medan innehållet får gärna vara på en 14-15-årings nivå. För barn gillar att sträcka på sig och vara lite äldre än vad de är och så. Den relationen mellan språk och innehåll, sitter ju i ryggmärgen på mig nu. Om man nu är pedagog eller förälder och har barn i sin klass eller hemma som inte hittar in i läsandet. Vad tycker ni? Har ni något tips på hur ska man gå in? Har ni något tips som man kan göra? Massor. Jag har ju många som börjar läsa högt förstås. Ja. Det är den första grejen. Att de vuxna läser. De vuxna läser. Ja. Och då har vi fått ett tips att man kan då ha en liten tävling hemma. Att alla som lyssnar får fundera ut vem som är den skyldiga och säga på vilken sida i boken man kom på det här. Så lägger man en liten lapp i ett kuvert och så öppnar man på slutet och ser vem som gissade rätt först. Det kan vara en. Och sen nästa kan ju vara att man läser varannat kapitel, att barnet läser nästa kapitel för föräldern. Och att man framförallt diskuterar vem man har läst. Och att man hela tiden gissar, vem tror du det kan vara? Så där. För då får man igång samtalet. Och samtalet vet man att det fördjupar läsförståelsen. För kan man inte läsa och förstår inte vad man läser, då är ingen läsning rolig. Så det gäller att man liksom får en god läsförmåga. Och då är samtalet kring det som man har läst en bra väg att gå. Och nu tänker jag som förälder direkt på att vi läser ju mest innan vi ska sova. Och då ska man ju inte alls börja snacka och diskutera och tävla och lägga in sånt. Så det kanske har med det att göra också, vilken tid på dygnet man läser. Det är det man pratar om på förskolan. Använd inte läsningen som sömnmedel. Utan använd läsningen som ett språkutvecklande medel. Det vill säga läs när barnet är pigg. Så att man har möjlighet att få igång de här samtalen. Sen kan man ju använda som du då gör för att barnet ska sova. Så att du får träffa din man lite grann i lugn och ro innan det blir för sent. Då kan man ju också använda. Inte vår ambition att göra så tråkiga böcker som man somnar. Tvärtom. Nej, men litteratur behöver ju inte vara tråkig så att jag vet som precis, ett sömn. Jag skojar med dig. Jag tror bara att vi är ganska många som gör så. Att det är då man har den här tillsammans-tiden. Läxorna är gjorda, middagen är avhandlad, nu ska vi... Men bara avsluta innan vi...
det finns ju en risk i det här som blir att det blir liksom lite för pedagogiskt allting. Hur ska man göra för att barn ska, och så vidare och så vidare. Och det liksom finns ju massor med tips och idéer och forskning som berättar hur man ska göra. Men risken är att man sällan pratar om just den stunden som du beskriver, som är så otroligt trevlig. Som bara handlar om att mysa, som bara handlar om att bonda, som bara handlar om att avrunda dagen på ett mjukt, harmoniskt sätt. Den pratar vi mindre om. Det är verkligen så att den stunden ska ju nästan vara prioriterad framför den språkutvecklande stunden. Just det. Nu, det här är senaste boken, Detektivmysteriet. Vilken är det i ordningen? 29, tror jag. 29! Hur många kommer det bli? Jag minns 29 till. Är det så? Ja, det tycker jag vi kan förra börja. Förläggare, hon sa, kommer du ihåg det Martin? Hon sa, tänk Kitty. Och det är väl inte, vet jag, 400. Ja, men vi tycker det är roligt att hålla på fortfarande. Så att så länge vi får, tror jag, vi puttrar på. Vad otroligt roligt att höra. Det gör mig jätteglad. Det känns fantastiskt. Man skulle lika gärna kunna tänka 29:e boken, tv-serier, filmer och allting. Nu vill vi göra något annat. Ja, precis. Nej, men ju mer vi skriver om de här knäppskallarna i Valleby, desto roligare har man ju. Och när man tecknar dem och så vidare. För att det liksom, vi lär ju känna dem mer och mer år för år. Och prästen och polismästaren och Barbro och Ivy Rose och allihopa. Så att det vore lite... Jag vill ha familj. Ja, men så är det ju. Som är mysig att hänga med. Sen är det precis som du säger, att vi får ju vara med om så mycket sidogrejer. Serietidning till exempel och teaterföreställningar och sådär. Filmmanus ska läsas och så. Så att det är ju inte bara att sitta och rita eller skriva för oss, utan Lasse-Maja-världen innebär så mycket mer. Och det är ju det som gör att det också är spännande och kul. Sen blir det tv i december. Det blir ju helt 6 avsnitt på TV4 Simon. Jag har spelat in i Norrland i sommar. Nej, det låter underbart. Nu måste vi tyvärr sluta. Så tack så mycket Martin Widmark, Helena Willis och jag heter Elin Ek, och vad roligt att ni tittade.